Snart kommer du få höra hur Pernilla Wahlgren berättar riktigt bra historier för att göra dem roliga och intressanta. Först börjar hon med att bygga upp kontexten och bygga en bild i huvudet på den som lyssnar om hur det ser ut. Vad sa de? Nej, men jag låg hemma på morgonen och jag tror jag var så skön och så ledig helg. Och jag låg och slappade för soffan och kollade på Nyhetsmorgon. Och så... Sen använder hon imitationer för att få ett enkelt skratt när hon ska berätta vad någon annan har sagt. Och så säger Tilde eller någon bara, ja, och efter nyheterna så kom Pernilla Wahlgren hit och gästar oss. Just men inte minst så vågar hon imitera sig själv och våga skratta åt saker som är lite dumma men som hon själv har gjort. Och jag bara, va? Ja, lite paniken. Följ bakom karisman för att se hur kändisar och omtyckta människor gör för att framstå som trevliga